Funktionen f gäller att f av x är lika med 4x minus 3. Så har vi beräknat a, f av 2. Så ser du att det finns x där. Sen plötsligt det finns 2 där. Det betyder x är lika med 2. Och det betyder att 4, istället att vi skriver x där, då multiplicerar vi med 2. Okej, man skriver inte multiplikation mellan konstant och variabel egentligen. Men för att förtydliga, den här 4x betyder 4 multiplicerar med x. Så 4 multiplicerar med 2, subtraherar med 3. Så har vi 8, subtraherar med 3. Då har vi 5. Och vi gör likadant med f av 0. Det betyder att vi har 4 multiplicerar med 0, subtraherar med 3. Och det här är 0, så har vi negativ 3. Och vi har f av negativ 3 betyder också att vi ska multiplicera det 4 med negativ 3 och sen subtraherar med 3. Det är samma. Jag följer den här funktionen. Så har vi negativ 12 subtraherar med 3. Då har vi, det var konstigt 3 där, 3. Så har vi negativ 15.